Hej och välkomna till ett nytt avsnitt. Framför mig har jag Salar. Hejsan Salar, hur står det till? Hej Agit, jo det är superfint här. Hoppas detsamma hos dig och hos alla Dalkurd-supportrar ute i den stora världen. Det är bara fint tack Salar. Jag har nu försökt flera dagar att sluta och tänka på den matchen mot Trelleborg. Det var en jättejobbig stund när vi förlorade den där matchen. Alltså grejen är att vi har gjort nu samma misstag i 3 matcher. På första halvlek rullar vi boll och vi har typ bollen inom laget. Vi kontrollerar matchen ganska bra och vi dunkar in 2 mål liksom efter varandra. Du vet, efteråt man känner fan äntligen nu har vi vunnit liksom. Men det var ju så långt ifrån sanningen för att Trelleborg efter en stund kvitterar typ till 2-2. Efter det där det blir en kall dusch verkligen. Matchbilden ändras och på andra halvlek, jag vill inte ens minnas det, jag vill inte ens prata om det egentligen, eftersom det svider så jävla mycket i min kropp. Alltså vi förlorar helt enkelt med 4-2. Alltså för mig, när man har gjort 2 mål och släpper in hela 4, alltså då har vi problem i truppen. Jag fick en flashback när jag såg matchen mot Trelleborg. Vi gör en bra halvlek och vi viker ner oss i andra. Exakt så som de tidigare matcherna då. På andra halvleken, vi har inte ens chans att gå förbi deras planhalva. Alltså när vi tar oss förbi också så tappar vi boll för att killarna är på fel position. Jag tycker att Montagna gjorde en fantastisk insats, men du vet, killen behövde understöd flera gånger. Oftast så, han behövde understöd flera gånger, men han fick inte det alltså. Det blir låsningar och han får typ 50 spelare runt sig. Alltså låsningarna, det sker ju oftast på andra halvlek liksom. På första så har vi har inga problem. Alltså, vi dominerar. Det är alltid andra halvleken vi förlorar. Och Bram, här man ser tydligt att typ både Amir och Pasha, de verkar ha svårigheter att lösa problemen med låsningar. För vi har haft det här problemet ganska länge. Och de här låsningarna som sker, så måste liksom både Amir och Pasha sitta och diskutera om och hitta någon sorts lösning, för att deras taktik fungerar inte och det har inte fungerat nu på flera matcher. Och vi hoppas på någon lösning på det här. Hur ser du på saken Salar? Varför sker det låsningar och problem på andra halvlek? För att oftast så är vi överlägsna för första halvlek, men andra halvlek bara vi förlorar och då förlorar vi stort. Vart ligger problemet enligt dig? Jag skulle egentligen vilja prata om både första och andra halvlek, för det var 2 olika matchbilder jag kunde ta med mig när jag var på Vångavallen. Vi har en otroligt pigg inledning på första halvlek och detta belönas vi naturligtvis med 2 mål där det enligt min analys är fullständigt rättvist resultat. Sedan så bit för bit så jobbar sig Trelleborg in i matchen och Trelleborg är väl ganska kända för att vara fysiskt starkare lag. Och överlag så är det väl inte bara mot Dalkurd utan det kan man säga är en av deras utpräglade karaktäristiska drag om man säger så. Problemet blir att när de jobbar sig in i matchen så vet de exakt vilka ytor de ska spela på och deras matchplan är väldigt, väldigt tydlig att de kombinerar både vänster och högerkanten och deras anfallsspel kommer till från kanterna där deras yttermittfältare försöker mata in bollarna in i boxen och där vi ibland går bort oss. Och det är också på det sättet som de lyckas och kvittera. Jag tycker att våra spelare uppträdde ganska ofokuserade vid fasta situationer, vilket straffade sig vid 2 tillfällen när det blev utdelning för Trelleborg där de gjorde mål. Sedan så går vi bort oss vid speluppbyggnaden. Du pratade om Montagna, om att han var riktigt, riktigt bra, att han inte fick understöd. Men jag skulle nog säga att i försvarsspelet var han urusel. Där han driver upp bollen vid ett tillfälle och tappar den och så får vi kontring mot oss. Och det straffar sig och jag tror att det är det som föranleder antingen 3:e eller 4:e målet om jag inte minns fel. Jag tycker att tränarna ska rannsaka sig själv när det gäller det taktiska spelet och det är enligt min bedömning där vi förlorar. Det är alldeles för stora ytor som vi inte kan försvara oss på. Det mest grundläggande, backa hem, täppa till ytor och ha samlad positionsspel när man försvarar sig och tyvärr så är det jätteenkelt för våra motståndare att läsa av att vi är inte tillräckligt skickliga för att kunna försvara oss över stora ytor. Och det har straffat sig i flera matcher. Jag tycker
att tränarna ska rannsaka sig själv när det gäller det taktiska spelet, och det är enligt min bedömning där vi förlorar. Det är alldeles för stora ytor som vi inte kan försvara oss på. Det mest grundläggande, backa hem, täppa till ytor och ha samlade positionsspel när man försvarar sig, och tyvärr så är det ju jätteenkelt för våra motståndare att läsa av att vi är inte tillräckligt skickliga för att kunna försvara oss över stora ytor. Och det har straffat sig i flera matcher. Andra halvlek pratade vi om också, och det är egentligen där matchen avgörs. När Trelleborg gör 3-2 målet så sänker de tempot. De är inte intresserade av att spela fotboll, och egentligen vill de bara döda matchen, att det ska vara slut. Andra halvlek pratade vi om också, och det som får mig att känna att den här matchen var lite skrämmande, det var att Dalkurds förra spelare Ofia hade nästan blivit Messi och kunde göra precis vad han ville. Vid ett tillfälle tror jag att han snurrade upp 4 Dalkurds-spelare, och i min värld är det otroligt amatörsmässigt agerat av Dalkurds-spelarna att låta honom och uppträda på det viset. Det är för Amir och Pasha en svår nöt att knäcka, men de måste nog gå tillbaka till sina grunder och hur man försvarar sig som ett kollektivt, och det är där vi brister tycker jag. Sett till speluppbyggnad och sett till att spela fotboll så tycker jag att vi har varit överlägsna Trelleborg. Vi är ett otroligt spelskickligt lag, och det såg man ju också hur snabbt det kunde gå i första halvlek när vi verkligen anfaller mot Trelleborgs mål och hotar dem i anfallsspelet hela tiden. Det går otroligt fort och våra spelare kan hantera att spela längst marken, och de visade också att de är otroligt duktiga på det. Men det ska naturligtvis också hålla över 90 minuter, och det är det inte gör. Sen kan man naturligtvis skylla på många olika faktorer, att det var tyngre för våra spelare att springa på gräset, och det var andra omständigheter som gjorde att det blev svårare, att Trelleborg är fysiska, att de tog slut på våra spelare. Men jag tycker inte att det ska finnas någon bortförklaring, och det är precis de här detaljerna våra tränare måste förbereda spelarna på. Alltså vi har ju 2-0 ledning och vi spelar så pass bra att vi borde ha gjort 2 mål till. Du vet, när vi ledde med 2-0, jag tänkte fan, vi kommer att krossa det här laget alltså. För vi har ju tidigare slagit Trelleborg. Men du vet, när de gjorde 2-1 så kände jag fan på mig alltså, att fan, det här kommer vända nu alltså. För du vet, jag har ju tidigare sagt, när man gör första målet, då kan andra målet också komma. Motståndaren får en psykologisk yta där. Förstår du vad jag menar? Och sen på tal om Ofia så, Bram, alltså, den där killen, han gjorde liksom, förlåt för mina ord, men han gjorde riktigt, alltså, han gjorde det horhus, alltså, förstår du? Varje gång han attackerade så var våra spelare liksom, de var på utflykt. Så att det är så pass, alltså, tyvärr, Salar. Sen så håller jag med i det där med att Amir och Pasha, de borde gå tillbaka till sina grunder och hur man försvarar sig som kollektiv. Vi får se vad de hittar på mot Brage, alltså. Hur tror du den där matchen kommer att gå, Salar? Sist vi mötte dem så blev det kryss. Men för tillfället så ligger Braga på en tredje plats. Så att det här kommer också vara en jättesvår match. Vad säger du, Salar? Jag instämmer. Det är väl inga lätta matcher kvar i Superettan. Och det har egentligen inte funnits sedan omgång 1. De som lyckas ta sina poäng och säker mark, det är ju också de lagen som får arbetsro. Tittar man på liksom hur det har sett ut för lag som Örgryte börjar ju vakna till liv, och andra lag som befinner sig i nedre halvan av tabellen, de börjar plocka sina poäng, och det här ställer naturligtvis krav också på att Dalkurd gör det. Men tyvärr så lyckas vi inte, trots ledning och trots att vi gör otroligt fina matcher, så lyckas vi inte få med oss resultat, och det här är ett jättestort problem, och det är de här knutarna som måste öppnas upp, och det är ytterst tränarfråga. Brage kommer aldrig vara en lätt match för oss, och Brage är med om att avancera till allsvenskan, och de ligger bra till i tabellen. Det är klart att de kommer göra sitt yttersta för att ta poäng av Dalkurd. Sedan så är det ju också ett derby, va? En match med derbykaraktär, där de kommer göra allt för att tvåla dit Dalkurd. Så någon match, jag kan inte säga att vi har några lätta matcher kvar, utan det här ställer enorma krav på att
spelartruppen samlar sig, att de börjar jobba för varandra. För att spelmässigt så tycker jag att vi spelar otroligt fint fotboll, men det är i försvarsmässiga som vi uppvisar brister, och det är där motståndarna har läst av oss. Och för mig är det ytterst en tränarförmåga och tränarens filosofi om hur man ska försvara sig mot anfallande lag, och det är där vi får se om det är rätt män vi har på rätt plats. Alltså, vi har ju typ två riktigt svåra matcher. Första det är Brage och det andra det är Bromma pojkarna. Och du sa ju att vi har bara svåra matcher kvar, alltså, vilket alltså, jag håller inte med. Egentligen alltså, alla matcher är svåra. När säsongen håller på att ta slut, då alla vill ha poäng, alltså, förstår du? Så att jag håller delvis inte med där, Salar. Alltså, för att du vet, som jag sa, först är det Brage, sen är Bromma pojkarna, men sen börjar det gå neråt. Öster, Utsiktens Boys, Örebro, Östersund, Västerås, Jönköping, Skövde. Alltså det här, det är matcher som vi måste vinna. Vi måste vinna de här matcherna. Så enligt mig, vi ser till exempel, vi lägger med fantasin bara, och vi ser att vi kryssar mot Brage igen, och sen Bromma pojkarna slår oss igen, och så är Östermatchen, och sen tar vi poäng från alla de här lagen. Bram, jag lovar dig, vi kommer klara oss då. Så alltså, om vi får med oss typ fem av dem, vi kommer att klara oss, tror jag. Fem eller sex av dem. För att de är inte lika svåra så som de andra. Förstår du? Så att för mig, spelet som hittills vi har spelat, grabbarna verkligen, alltså jag ska inte ta det ifrån dem. De har varit fantastiska bra i varenda match nu, senaste fem, sex matcherna. Men bram, vi får inte med oss resultat. Och det är det här som de här två tränarna som måste jobba på. Hur kan vi förbättra oss så att det här inte händer oss igen? Så att det är så jag tycker i alla fall. Och alltså spelar vi, om vi har spelat så bra mot Trelleborg, så tror jag att vi kommer liksom att slå Brage om vi spelar lika bra. Men om både Amir och Pasha kommer med en bättre liksom idé, en bättre taktisk idé, för det de har testat fungerar inte, så tror jag, så om de har löst problemet, så tror jag att vi kan slå Brage. Yes. Dagens ämne. Vi tänkte prata lite om spelare. Alltså jag har tidigare sagt att vi har en jävligt stark trupp, men vi får inte med oss resultat. Det kan vara taktiska felbeslut, det kan vara fel inhopp av spelare kanske, det kan kanske vara laguppställningen. Men om jag ska ta upp det med inhopp, så vill jag börja med det här. Tyvärr så har tränaren gjort en del felbeslut enligt mig. För mig så är Montagna en av Darkwoods absolut bästa spelaren. Alltså, ingen kan förneka det här. För att killen, alltså, killen kämpar ju. Alltså, han springer som ett lejon i varje match. Alltså, han dribblar. Varje gång han dribblar, han lyckas också. Och jag tror att majoriteten av alla hans dribblingar är godkända, om man säger så. Liksom, han passerar förbi. Han kanske inte har gjort mål, men killen skapar jävligt mycket hela tiden. Han vågar utmana och ofta så lyckas han, som jag tidigare nämnde. Och Awad, alltså du vet, från början så var han ganska seg. Man såg inte honom så mycket. Alltså han var osynlig, men matchen mot Trelleborg, han var livsfarlig, han var skapande. Han var nära att göra mål till och med. Sen kommer vi till den här spelaren, din bästa spelare, Salar. Sissoko, du blev så jävla glad när han blev klar för Dalkurd. Du hade stora förhoppningar för honom. Men vi har ju pratat lite privat, jag och du, angående den här spelaren. Och hittills har han inte levt upp till förväntningarna. Alltså matchen mot Trelleborg, så såg jag själv ut i min egen perspektiv att Sissoko, han kämpade i alla fall. Han kanske inte liksom skapade så mycket, men du vet, när han täcker, han är jävligt så här stark av sig liksom. När han får bollen, han springer, han kämpar. Men tyvärr så har han fortfarande inte kunnat leverera. Det vill säga, han har inte gjort mål, men han har skapat en hel del. Vad tror du, Salar? Tror du att det här kommer att lossna för honom? Kommer det att gå bättre för honom? Och vad tror du om Awad, alltså? Tror du att han kommer att bli lika bra som tidigare? För att han visade i den här matchen mot Trelleborg att han har den potentialen då, så att säga. Jag är väldigt glad
att du är optimistisk och att du ser möjligheterna och fördelarna med saker och ting. Men jag tror faktiskt att vi kommer kamma noll poäng mot Brage och vi kommer kamma noll poäng mot Brommapojkarna. Och anledningen till att jag tror att det är på det viset är att vi är inte ett tillräckligt starkt kollektiv. Och det defensiva arbetet. Det återstår mycket kvar av det defensiva arbetet. Och senast hade vi inte ens Omid Aras med, tror jag. Jag tror inte han spelade. Jag vet inte varför han inte riktigt spelade. Men jag tror att vi inte kommer ta med oss några poäng de närmaste två matcherna. Vi har nog sett samma sak när det gäller Ahmed Awad. Det är en spelare som är på gång, tror jag. Han var otroligt pigg när han kom in mot Trelleborg. Han var ju också en av de som faktiskt skapade farligheter. Han hade flera skott på mål från nära håll men också från distans. Så att jag tror att Ahmed Awad är nog, när vi börjar oss slutet på den här säsongen, så kommer han nog ha kickat igång, tror jag. Vilket är otroligt glädjande att se, för vi vet att Ahmed Awad har potentialen. En annan spelare som gjorde avtryck mot Trelleborg, det var faktiskt också Revan Amin. Jag tyckte att han var en positiv överraskning de första 45 minuterna som han spelade. Jag tycker att han var idérik och han var väldigt trygg i mitten och han skapade den här tryggheten. Och som komplement till sitt spel så har han ju Haron som är en maskin. Killen springer över alla ytor egentligen. Jag vet inte om det är bra eller dåligt att han positionerar sig överallt på planen, men vilken potential han besitter. Och de två i mitten tror jag kommer bli bara bättre och bättre. Montagna, det är en absolut otroligt farlig och oberäknelig spelare. Han kan hitta på vad som helst när det gäller anfallsspelet och speluppbyggnad. Man ska också spegla det mot hans defensiva arbete och hur han uppträder defensivt. Jag är inte lika imponerad att han är lika stark defensivt som han är som offensivt. Det vill säga, när man tappar bollen på spelarnas planhalva så gör han inte alltid jobbet hem. Det var för vid fler tillfällen som han blev eftersläpare när han var en av de som dribblade och tappade bort bollen. Så det beror ju helt och hållet på vilka delar man tittar på. Visst, framåt är han livsfarlig, men bakåt är han också lika farlig för sitt eget lag. För han gör inte grovjobbet. Han hamnar inte rätt i positionsspelet och han hamnar efter spelarna. Så där tycker jag också att det är någonting han måste jobba på. Sen när han är otroligt hetlevererad, blir det inte som han vill, ja, då blir det antingen att han tjafsar till sig ett guldkort eller så är det efterslängningar. Och det är lite där som är hans akilleshäl som han måste jobba på. Den här truppen har definitivt potential för att kunna jobba ihop sig, men jag vet inte om han kommer lyckas att göra det detta året. Det finns många delar som är väldigt bra, men det finns också lika många delar som inte fungerar. Så att truppen i sig, ja, det finns potential, men jag vet inte om det räcker hela vägen. Jag har ju själv varit väldigt förtjust i värvningen av Sissoko. Nu blev han ju utsedd till matchens lirare mot Trelleborg. Och jag kan inte förstå hur han blev utsedd till matchens lirare mot Trelleborg, för han var fullständigt osynlig i den matchen. Men samtidigt så tycker jag att det är bra att han fick 90 minuter så att han får minuterna i Superettan. Så att i ett önskat läge för oss är väl att det här ska löna sig längre fram i serien. Vad anser du att vi kan förbättra i nuvarande truppen? Vad är våra svagheter och vad anser du är våra styrkor med den befintliga truppen? Ja, så jag håller med dig det där med defensiven av Montagna då. Killen måste jobba verkligen på det, för vi har fan inte råd att slarva på våran egen planhalva, och speciellt inte när det går så jävla dåligt för oss nu. Och kort och sånt måste vi fan undvika också, för vi har inte råd med sånt. Alltså, en av spelarna som imponerade mest på mig, det är den här nyförvärven, alltså Marwan Bazzi. Han var en fantastiskt bra ytterbram, alltså han sprang som ett djur ytter. Varje gång han fick bara, jag tänkte fucking vid det kommer bli mål nu. Han är livsfarlig med ytter alltså, och enligt mig det här är en av de bästa nyförvärven.
Killen visade en pigg insats, han sprang förbi motståndare hur lätt som helst. Men sen du vet, andra halvleken, matchbilden förändrades. Det är en annan historia där. Det är någonting, det är en taktisk fråga det där tror jag mer. Det ligger på tränarnas händer och inte spelarnas. Jag håller med dig om att Marwan måste utnyttjas mycket, mycket mer. Han besitter en speed som få kan stoppa. Sen har han också en bolltouch som är väldigt, väldigt fin. Han är jättetrygg med bollen, så att den kanten måste utnyttjas maximalt, och jag hoppas att tränarna kan se det vi har sett. Alltså jag tycker att vi har fortfarande problem i backlinjen. Du vet, jag ska ta det ganska simpelt, men du vet, första halvlek, vi har inga problem, vi är jävligt starka. Men sen andra halvlek, alltså, vi får ganska stora problem i backytorna, så vi öppnar ytor för dem och vi slarvar och vi drar till oss onödiga gula kort. Det här är en bristbram alltså, som måste liksom enligt mig lösas på något sätt. Alltså, jag har ju tidigare sagt också att det är hål i backlinjen och det är det fortfarande, fast spelarna har en liten bit... bara en liten bit förbättrat sig alltså. Jag tror att de kan bli bättre. Det är bara liksom att fortsätta att kämpa jävligt hårt så som de har gjort, så kommer vi lyckas, hoppas jag, förhoppningsvis. Och det starkaste sida, så jag tycker att sedan vi har tagit in ett par offensiva spelare, så har vårt offensiv varit dunderbra alltså. Jag är så jävla nöjd. Men fortfarande ibland alltså, vår avslut kan vara fucked up alltså. Vi kanske skulle kunna träna på avslut så att vi blir bättre på det. Annars alltså, jag tycker att offensiven har blivit en bit bättre faktiskt. Mycket bättre än förut. Sen en annan grej Dalkurd kan jobba på, det är att de får inte ge för mycket tid till motståndarna alltså. Och det leder till att de kommer mer in i matchen och dominerar alltså, vilket hände i Trelleborg-matchen alltså. Ja, det är ju de delarna som jag redan har varit inne på. Jag tycker att kunna försvara sig över stora ytor, inte man mot man eller inte bara backlinjen, utan hur försvarar sig hela laget när motståndarna anfaller mot oss. Det är där jag kan se den stora bristen. Sen är det ju också att tittar man på två senaste matcherna, så tycker jag att vi går bort oss väldigt mycket i fasta situationer där det klassiska är att det brister i kommunikationen. Man blir stillastående och man förväntar sig att någon annan ska göra jobbet, och det straffar sig genom att motståndarna gör mål. Men det är de delarna jag tycker att tränarna ska jobba på. Vi analyserar ju alltid våra egna matcher, och de delarna hoppas jag att tränarna kan se. Men det är klart att vissa delar har redan blivit bättre, och som du säger, bland annat anfallsspelet har ju en helt annan dimension än vad den har haft tidigare. Men det spelar ingen roll om vi har bra anfallsspel om vi inte kan försvara oss, och vi har minst lika dålig defensivt försvarsspel. Så att det är, hitta balansen och slippa detaljerna tror jag är liksom ett område man måste jobba stenhårt på. Alltså jag håller ju med dig i det här med dålig kommunikation mellan spelarna och så vidare. Jag hoppas att det också blir bättre. Ärligt talat Salar, alltså du vet, det känns som att ju längre fram vi går desto bättre spelarna blir alltså, förstår du? Det som jag sa tidigare, de har gjort fantastiskt bra matcher, men fortfarande vi har inte fått resultat. Och hoppas på att vi får resultat på kommande matcherna alltså. I alla fall majoriteten av alla matcherna som är kvar. För vi har inte råd att förlora mer brand. Vad tycker du själv om Merwan Bazzi Salar? Alltså, håller du med om att han gjorde en bra insats? Eller såg du svagheter i honom? Vad har du att säga om den spelaren? Merwan Bazzi tror jag kommer tillföra väldigt mycket. Han var väldigt pigg och mycket, mycket offensiv. Och skapade faktiskt många chanser på egen hand. Så att han var farlig i första halvlek. Sen fick han inte riktigt rätt bollar att jobba med tycker jag utav vår mittfält. Men det är sånt som kommer komma med tiden. Han är ju relativt ny och det tar säkert tid att hitta spelet tillsammans. Men definitivt en bra värvning. Jag håller med dig, en fantastiskt bra värvning. Salar, vi måste börja tyvärr avrunda här för att vi har en tid att passa.
Som alltid så var det kul att diskutera med dig. Vi ses på nästa program där vi kommer att ta upp om ett annat ämne. Tack så jävla mycket, Salar. Tack själv, Agit, för dina analyser. Vill också passa på att tacka alla Dalkurd-supportrar som är med och stöttar Dalkurd i ur och skur. Bygi Dalkurd. Bygi Dalkurd. Tack för att ni lyssnade. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och följ oss på Facebook och TikTok. Tack.